Tjena, det är Ansi tillbaka med en ny video och som ni ser så är en ny liten serie eller vad man ska säga, eller ny och ny. Jag har gjort den förut på min kanal men jag har inte gjort den. Det var väldigt länge sedan jag gjorde den i alla fall och det var några som kommenterade att ni ville se den här och liksom det kan jag väl göra. Jag gjorde den här till FIFA 15 eller FIFA 16, nej inte FIFA 16 var det men i alla fall 14 till FIFA 15 och upgrades i alla fall. Jag tror ni har säkert har sett sådana här. Det är många andra YouTubers som också har gjort sådana här videos så det är ganska roliga tycker jag att göra. De är ganska roliga att titta på tycker jag också. Och glöm inte att det här är vad jag tycker också. Så liksom please no hatery no. Det är vad jag tycker i alla fall men vi går väl in i första upgraden och det är ingen mindre än Aubameyang som hade en supersäsong för Dortmund. Han började Ultimate Team med en 82-kort och som ni ser så har uppgraderat han till en 85. Ganska bra stats har han faktiskt liksom uppgraderat lite. Lite allt möjligt har jag uppgraderat. Han hade ju en supersäsong och gjorde, jag vet inte hur många mål han gjorde, typ 25 mål tror jag han gjorde i Bundesliga, så helt klart en uppgradering till en 85. Han fick en winter upgrade till en 84, men jag tycker han förtjänar ännu högre till och med. Så det är Aubameyang upp till en 85 tycker jag i alla fall. Och sen har vi över till andra spelaren i dag, det är ingen mindre än Dybala som började med FIFA 16 med 78 kort. Och jag tycker han har uppgraderat till en 83. Han gjorde en mycket bra säsong, första säsongen i Juventus. Och jag tror han gjorde typ 16-17 mål i Juventus, vilket är ganska bra ändå. Och jag tycker han förtjänar 83 kort. Han fick en winter upgrade till en 81. Vilket var ganska bra, men jag tycker han förtjänar ännu mer. Han har varit en bra säsong tycker jag. Jag tror han kommer bara bli bättre också. Ni ser jätte ganska sköna uppgraderingar. Så det är Dybala 83 tycker jag i alla fall. Tredje spelaren idag är Robert Lewandowski, 87 började, han fick en upgrade i vintras, eller januari eller vad det heter, till en 88, men jag tycker han förtjänar en 89, jag tror han gjorde 30 mål i Bundesliga, vilket är helt sinnes sjukt bra, som ni ser så jag uppgett en uppgradering till en 88 i skott, jag tycker faktiskt han förtjänar det, han gjorde ändå 30 mål liksom, herregud, så 88 i skott är väl den största uppgraderingen där. Jag tycker faktiskt han förtjänar det också. Riktigt bra spelare. Vissa kanske tycker till 90 till och med. Även riktigt. Jag tycker vi håller oss på 89 i alla fall. 90 kanske han får i januari om han spelar ännu bättre nästa säsong. Så. Men jag tycker han ska ändå börja på en 89 vilket är ganska bra ändå. Fjärde spelaren idag är ingen mindre än Mahrez som hade en monstersäsong i Leicester alltså. Han började till och med FIFA 16 med ett silverkort. Jag kommer inte ihåg vilken rating det hade men så fick han uppgradera till en 76 och jag tycker han ska ända upp till en 83 faktiskt. Jag vet inte riktigt om EA kommer göra det här för de brukar inte vara så kända med för att göra såna här stora uppgraderingar. Men jag vet inte, jag tycker han förtjänar minst en 83 nästan. Nästan så han liksom förtjänar mer men jag tror inte EA kommer göra det i alla fall. Men 83 tycker jag i alla fall. 87 pace liksom, 87 dribbling, 81 i skott. Han ser ut att ha ganska bra stats om det blir så där till FIFA 17 faktiskt. Då hade han nog varit ganska bra på Ultimate Team. Tycker jag, sen är det bara om man stannar kvar i Leicester, det är också en helt annan fråga. Men det är en helt annan serie som jag också gör på den här kanalen. Men det är vad jag tycker i alla fall, från 76 till en 83. Riktigt bra spelare, riktigt, riktigt bra säsong. Över till den femte och sista spelaren då är ingen mindre än Harry Kane. Och jag gett han faktiskt upp till en 84, han fick i januari fick han upp till en 81. Vilket var ganska bra men jag tycker han förtjänar 84 faktiskt. Han har gjort 20 plus mål liksom förra säsongen, inte den som var men säsongen före det till och med, då gjorde han 20 plus mål för Tottenham och alla undrar liksom har det liksom så här one hit wonder eller vad det heter, jag vet inte vad det heter. Men liksom han gör så en bra säsong sen blir det ingen mer. Men nu har han visat sig två raka säsonger 20 plus mål han gjort båda. Jag vet inte, han gjorde 25 mål den här säsongen vilket är asbra. Gör man 25 mål i Premier League och tycker jag faktiskt man förtjänar en 84 rating i alla fall. Riktigt bra säsong. Inte haft superlyckat i EM hittills men i Tottenham har i alla fall varit riktigt bra i alla fall. Men det är nog också slutet för den här videon tycker jag i alla fall. Jag tog 5 spelare, ni får jättegärna kommentera spelare som ni kanske tycker ska bli uppgraderade till nästa år eller kanske nedgraderade till och med. Glöm inte att kommentera också vilken rating ni tycker de ska ha, om ni tycker de ska gå upp och hur mycket de ska ha.
Och allt sånt där. Så kommentera jättegärna spelare som jag ska ta med i nästa video. Lämna jättegärna en like om ni vill ha med såna här videos. Det var någon som kommenterade på mina såhär transfer rumors video att ni ville se såna här upgrade videos också. Så det är jättekul, så det kan jag också fixa. Så kommentera jättegärna spelare ni vill se att jag uppgraderar och kanske nedgraderar också liksom. Vi får se helt enkelt. Men det är något för mig. Lämna gärna en tumme upp om ni tyckte om videon. Subscribe om ni är här. Men det är allt för mig. Så hej då. We'll be right back.